oss? Ja, han är inte här. Jag gissar på typ 10 öl varierna. Jag vet inte. Skulle jag spela någon, nu är det lite sent, men då är det 4 counterfeiters som ser väldigt peppad ut för dagen. Får se om Per Lennartsson är sugen på att försöka ta emot favoriten. Det ser så ut, det har sett så ut innan i snabba provstarter. Men det finns 3 Pierre också, de är 4 hästar sida vid sida. Ett Race Broline finns där också. Claes Sjöström tar upp sin häst, favoriten 5 New Steel. Har gett slaget förlorat. Då är det 3 Pierre med Kim Eriksson och 4 Counterfeiter och Per Lennartsson. Men där har Kim naturligtvis inga planer på att släppa. Lite oväntad utveckling ändå. Men 3 Pierre har avväpnat dem hur enkelt som helst. Känslan är att det har gått fort. Första 500 meterna som man når på 1.09,5. På gång då via 3 12 Radagast som brukar gå på speed. Det har varit så händelsefullt i täten så jag såg faktiskt inte om det var så att Oskar inte kom ner någonstans. Var tvungen att köra framåt eller om han gjorde det på eget bevåg. Hur som helst bra svar utav 4 counterfeiter här i den näst sista kurvan. Det fortsätter att gå ganska fort i det här loppet. Kanske här vi får skrällen istället då. Nummer 3 Pierre som leder, 4 counterfeiter har fått ett stenhårt lopp så här långt. Det är väl på väg att ge sig där också. 12 Radagast tuggar vidare uppe på utsidan om ledaren. Man kommer till varvet. Underkant är en 10 faktiskt. Lägger ner upp som 4. 6 Pablo Andover. Om ni inte känner igen Bengt Axelsson så beror det på att det inte är han som kör. Det är Kajpe Jusula som ersätter. Kajpe Jusula som kör en av favoriterna på V75 på lördag i lärlingskapet för övrigt. Även 5 New Steel är på gång. Har med sig sin rygg nummer 9 Vincent Chase. Ska det kunna hålla för nummer 3 Pierre? Det är lite kortare och tyngre steg nu när man fortfarande har 300 meter kvar till mål knappt. 12 Radagast har också fått en stenhård löpning så här långt. Här kommer nummer 5 New Steel och här kommer nummer 9 Vincent Chase ut i banan. Visst är det väl Örjan Kihlström som har bästa farten eller 5 New Steel biter ifrån sig. 5 New Steel är det som fixar det här mellan hästar. Claes säger att han nästan bara har chans när han kommer till täten men han får nog revidera den uppfattningen. Har vi någon preliminär segertid också, Mattias? Det brukar de hissa upp på så. Jajamän, 11:07. Så de tappade lite fart sista halvvarvet. Var det där bra? Det är för någonting. Det känns som att han var skortast. Han gick i tredje spår en bit och höll ju... Alltså, det höll ju riktigt, riktigt bra. Och sen också kul att se Helen New Steel som skulle till ledningen. Det var då han hade chans att vinna. Fick tänka om helt... Men ändå kunde vi göra på det här sättet också. Det blev ett häftigt lopp snabbt. Som ett till, ja. Det tävlas ordentligt. Alltså, bara för att komma till ledningen så är det inte givet att få bestämma. New Steel avslutar V86-omgången som idag blir rak